Här kommer en basic introduktion till hur det periodiska systemet funkar, hur du läser av det och vad olika siffror och tecken betyder. Det är ett slags schema som hjälper oss att förstå grundämnenas relation till varandra. Grundämnena är placerade i systemet efter var och ens atomnummer. Det numret hittar du oftast ovanför den kemiska beteckningen i varje ruta. Och det är alltid ett heltal. Atomnumret berättar hur många protoner varje ämne har i sin atomkärna. Och i normaltillstånd har atomen lika många protoner i kärnan som elektroner i dess elektronskal. Ta väte som exempel. H är den kemiska beteckningen. 1 är atomnumret. Den är alltså en proton i atomkärnan och en elektron i elektronskalet. Står det bara ett nummer i rutan tillsammans med den kemiska symbolen är det oftast just atomnumret. Men ibland står det också ett annat tal med decimaler. Och det talet kallas för atommassa och mäts i enheten U. I atommassan är det främst atomens kärna som vägs in. Kollar vi på väte igen så ser vi att atommassan är 1,008 U. Det periodiska systemet är också indelat i lite olika grupper. Kollar vi först vågrätt så ser vi radvisa indelningar som kallas för perioder. Grundämnena i en period har lika många elektronskal. Kollar du lodrätt istället så ser du att varje kolumn i systemet bildar en grupp som kallas grupp. Det finns totalt 18 grupper. Grundämnena i en grupp har oftast liknande egenskaper eftersom de har samma antal valenselektroner, alltså antalet elektroner i det yttersta skalet. Till vänster i systemet hittar du alkalimetallerna. I mitten finns övergångsmetallerna. Till höger bland annat metaller, icke-metaller, halogener och ädelgaser. Vissa periodiska system markerar också ut i färg vilken form ämnet har. Om det är en gas, vätska eller fast form. Tack vare det periodiska systemet blir det enklare att förstå hur ämnena reagerar med varandra. Ta salt som exempel. Natrium är väldigt explosivt och klor är väldigt giftigt. Men tillsammans bildar dessa grundämnen den kemiska förbindelsen natriumklorid. Tur! Tänk vad tråkigt det hade varit med pommes utan salt.